Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Nu börjar vi. Ja, hej Bernt. Nu är vi tillbaka i... Det vart inte tåget. Vi är tillbaka i studion för att i tåget var vi så uppspelt att vi skulle äntligen spela in en podd på ett tåg och vi var laddade mikrofoner tills vi såg hur vi satt. Då sitter vi ungefär som i en kupé och det blir väldigt svårt om två ska mumla Kiss och resten ska sitta där och titta och de tittar en rakt i ögonen, så vi bestämde att det blir ingenting här och vi kör det hemma istället. Lugn och ro i studion, vi hinner sova på saken lite, äta lite och det hinner lägga sig den här berömda roadtrippen vi har gjort. Och det har vi gjort. En riktig ska man vara roadtrip faktiskt. Ja, men om vi ska säga att allting började ju i fredags i Stockholm. Vi tänker så, för då träffade vi ju Christer Gustafsson och Roger Nilsson och gick och tittade på Dress to Thrill, har jag för mig att det är. Fantastiskt litet. Ja, och där var ju jag jätteförvånad att det var massvis med unga tjejer i publiken. En väldigt ung publik som diggade, kunde sjunga Juice. Bara det är ju redan en stjärna i kanten att här kan ungdomarna sjunga Juice, Get the Grandmother Out of Here och allt det här och sånt här. Då är det ju bra, då är man hemma. Så jag var väldigt nöjd på det och det var en rolig setlist. Ja. Så att det var vi alla var nöjda med. Det enda jag inte var nöjd med att det var ju Bernts val utav restaurang och det börjar här att han är sponsrad av M. Det är en följetong i den här historien, den här restaurang M. Sen får alla lista ut vad det är för att Bernt är kräsen, så det är alltid restaurang M som gäller för Bernt. Det vet jag ingenting om. Nej, det vill du ju inte veta om. Men det började där. Men sen samlades vi igen på måndag morgon. Ja. Där vi skulle ställa... Nej, det var inte tidigt i måndags. Ja, det var mer tidigt. Ja, kanske tidigt för dig, för du skulle ju åka från Nynäshamn till Skogås, var det? Ja, då kanske det var lite tidigare för dig än för mig där. Du fick ju liksom lite så här sovmorgon. Ja, ni var ju först hemma hos mig 11:45, så att det var ingen tid imorgon där. Nej. Och då styrde vi ju bilen mot tillsammans med Natta som är Let Me Knows egna privatchaufför. Alltid nykter och har koll på vägen. Det är ju och det är ju jättebra när äldre gubbar kan vara lite lulliga och dricka lite öl i bilen. Och det gjorde inte jag. Nej, inte du, nej, för du gick på tabletter istället. Så tabletter? Ja, men den bilfärden var ju lite rolig. Efter ett tag så höjde Natta musiken och sa, jag vill inte ha ett politiskt prat här. Så då skiftade vi och bytte väg där och pratade om våra förväntningar inför konserten och allt. Men vi kom ju till Falun då först då. Ja. Och där fick vi ett hotell. Trevligt, helt okej. Jag vill nog faktiskt säga att det var en positivt fin överraskning. Ett hotell som hade
Jag skulle vilja säga inte så många bottnar, men snarare så många olika delar av sitt hotell. Vad vi pratar om är Grand Hotel i Falun. Det kanske inte var Grand Hotel, alltså det som vi är vana från Stockholm, men det fanns många rum och framförallt så fanns det många olika delar, kan man säga, årsmässigt genom åren. Och går man in på en del ställen så finns det jättefina väggmålningar också. Så att för den som är lite sådär arkitekturintresserad, jajamän. När gick du runt och tittade på allt det där? På morgonen. Och när du Ja, på morgonen, okej. Så att, jodå. Aha, okej, ja, där ser man. Men då, ja, det var ju fint förresten, frukostbuffén där dagen efter, men då har vi ju redan hoppat över det vi skulle till. Ja. Men jag tänkte innan vi tappar bort hotellet. Men vi åt ju lite där, vi tänkte att det är bättre att äta lite ordentligt innan vi kommer till den här festen här borta på Dalhalla, och vi hade siktat in oss att vi skulle vara där när portarna öppnades ju. Ja. Och då mötte vi ju redan entusiaster som var där, och alla entusiaster vi mötte, de kände man väl på något eller annat sätt. De var tittare, lyssnare, vänner, gamla vapendragare på turnéer och allt möjligt. Så att det var en väldigt blandad kompott vi mötte där direkt vid entrén. Och jag brukar annars säga att jag känner inte igen någon överhuvudtaget. Men det som är lite spännande är att vissa personer kände jag igen. Har du börjat äta någon minnestablett? Det kan vara en tillfällighet. Okay, men ibland så behövs det lite extra för man ska komma ihåg. För det var framförallt en kille som jag tänkte på. Han kom fram och så berättade han att vi hade träffats förra året i Dalhalla. Och jag bara känner, inte den blekaste aningen det här är. Det var tomt i huvudet. Sa du det till stackaren? Nej. Nej, det var snäll. Nej, men jag är okay. Hur som helst. Och så säger han det magiska ordet Runaways. Och då vet jag. För vi stod och pratade sista dagen inför konserten i Dalhalla med Kiss. Ja. Och han hade en vän som hade mycket Runaways-historier. Och det finns kopplingar mellan Runaways och Kiss. Och jag sa, det vore fantastiskt roligt att få höra om de här historierna. För Runaways fanns inte så himla länge. Men de satte avtryck. Det gjorde de. Både en folkparksturné i Sverige och även en Europaturné. Det här är ju egentligen... Jaha, jag trodde du skulle säga även på Marcos vägg. Det vet alla redan. Ja, det vet alla. Den här hotpants-affischen med Lita Ford. Ja. Så egentligen så är det Anders Tegner, han har skrivit en bok där alla hans minnen finns med. Men det finns tydligen mer som Anders Tegner. Okay. Ja, det är så. Men det var väldigt trevligt, och vi gick ju ner där då tillsammans med vårat gäng, och alla var laddade och sånt här, och vi mötte, och man kom ner där, men det som var skillnaden när det var Kiss där, det var ingen kö. Nej. Och VIP, jag förstår inte den där VIP-accessen, där hade de så mycket att göra i. Det är väl den VIP-accessen var nog mer en skön känsla för de som var där. Så kunde säga, kolla, jag har en plastdricka. Så fick gå ungefär 20 meter kortare väg in ner dit och det, Och sen kan de visa för sina kamrater som inte var där. Kolla. Jag fick ju förklarat för mig att det enda positiva med den var att de fick en bättre parkering. Det skulle vara lite ledigt, men den parkeringen vi stod på, den var ju alldeles öde och tom. Det var ju inga bilar där knappt överhuvudtaget jämfört med den när vi var där på Kiss. Och sen fick man vara på en ställe vid sidan om, och så kom man så, där är det inget roligt, för det är inga vettiga kissnissar där. Alla är här utanför och pratar istället. Så att det kanske var de som trodde att här får man VIP-treatment, men de förstod inte att allt det vippiga var utanför där när vi satt med alla fansen. Vi träffade ju på legendaren Johan Kihlberg med fru. Mycket bra. Och ännu en gång så sparkade han på oss och påminde om oss att vi var
dåliga som inte har besökt honom ännu. Så att nu, vi måste försöka planera det här. Tyvärr håller ju sommaren på att ta slut här, men vi ska kanske trilla in det på något sätt. Men Johan Kihlberg är inte slut. Och Johan Kihlberg, där måste vi ju berätta för de som kanske inte har varit med jättelänge. De som har varit med jättelänge vet ju om det här. Ja, de vet om Johan Kihlberg. Och det handlar ju om Johan Kihlbergs äventyr ihop med Vinnie Vincent. Och ja, just det. Det finns historier som är... Nu får ju han faktiskt själv avslöja de här, men jag känner att vi bör hinta om att Vinnie Vincent har varit på Johans egen vårdcentral. Jag tror till och med att Vinnie har varit hemma hos Johan och i den kissaffären som Johan hade i Sätra. Ja, i Sätra, ja. Det finns bild på det. Det finns bild när han står. Men det man kanske ska nämna att han sa ingenting att någonting var klart ännu, datum eller plats för det här evenemanget. Men han försöker göra en slutspurt på sin försäljning här nu. Ja. På grejer, och det skulle komma här i slutet av augusti, så alla som har för lite kissgrejer hemma, ladda augustilönen, var redo. Kihlberg kommer vara redo med massvis med saker. Var ni redo, för ni kan hitta fynd. Ni kan hitta det ni inte trodde ni behövde. Absolut. Så att där finns det hur mycket saker som helst att hämta, och man vet aldrig vad Kihlberg har tagit fram från garderoberna där. Han har väl också garderober som han öppnar och lättar på så lite så att det kommer grejer och sånt där. Så att det var en utav grejerna som vi mötte. Vilka mötte vi mer så vi kan nämna? Ja, Erik Hellqvist måste ju säga. Han kommer vi ju ha en podd, men han hade ju blivit jättestilig nu. Han var ju som James Bond som gick där med kameran i högsta hugg och sköt bilder och allt ihop. Nej, inte från höften. Nej, inte från höften. Och sen träffade vi ju Johan och Marie Flygare som hjälper oss med mycket fina saker. Och har hjälpt oss med de här fina t-shirtarna som vi har. Ja. Som är specialare, som är som sponsrings-t-shirt. Tackar. Jättetrevligt att träffa dem. Ja. Fina kramar fick vi. Ja, det fick man utav alla. Jag skulle hälsa på Johan så säger men sluta med detta, vad är det här för dumhet? Så sen hälsade jag stort sett på alla med kram istället. Så att, vilka var det mer som var där? Så märkte du förresten en sak? Det här är ju jag då som är mest förvirrad av oss allihopa. Har svårt att komma ihåg människor, vad jag träffat och vad de hette och så vidare. Jag lade ju märke till att trots att det var mycket färre människor på den här tillställningen jämfört med förra året. Ja. 1500 pers tror vi istället för 6000. Det var att de allra flesta, nu kanske jag överdriver, eller gör jag det? Vi får se om jag överdriver. De allra flesta hade någon slags koppling till podden. Hade lyssnat på podden eller tittat på podden. Och det var många som kom fram, och jag tyckte att det enda som blir i en sån här situation, så jag hoppas att ingen har tyckt att man är kall, bryr sig inte, men det är så mycket intryck som händer för dig och mig också när man är i den här situationen, så att man försöker ta in stunden. Jag vill vara vänlig till alla, så jag hoppas att alla har förstått att jag har inte varit otrevlig eller någonting. Det är bara det att man kanske är mitt i någonting, man är på väg mot någonting och så blir det lite si och så med mötet. Men jag har försökt vara jättetrevlig mot allihop i alla fall. Nej, men den här värmen och godheten som vi också har känt. Och att många som åtminstone jag pratade med har sagt att de känner den här tillhörigheten till podden som vi försöker förmedla. Det vill säga trots att de sitter där de sitter och lyssnar eller tittar, så att de ändå känner liksom att de är en del utav det här. De är en av de lyssnarna som gör att den här podden fortsätter, att den växer. Vi får ju feedback i vanliga fall, men vi får ju inte så här mycket feedback som på en sån här tillställning. Nej, inte det där med den här aktiva kommunikationen på en gång. Och jag frågade faktiskt utav många, vad är det du gillar, vad tycker du, vad gillar du? Men alla svarade stort sett allt.
Jaha, okej. Ja, men- Det var ingenting att ta det notera. Okej, då tänkte jag, men då gör vi väl någonting rätt när vi har våra gäster, våra experter som kommer och sånt här. Och, så Roger Nilsson som har fått en publik, och han var ju en av de poddarna som var där, och Ronny var där också, så att var det någon där så sa ju oftast Roger Nilsson är här och Ronny är här, passa på och säga hej till dem, för de är ju också en del utav podden. Att vi är ansiktet utåt, så har vi fortfarande våra experter som dyker ut och in och kommer och sånt här. Och det är jätteviktigt för oss att ha den biten. För vi fick en förfrågan här utav en som sa, varför har ni så många olika teman? Ja, varför har vi det, Marco? Det skulle jag vilja det veta. kan jag förklara för det. Att man har så många olika teman som vi har, det är det att då är det väldigt lätt att göra poddar i det temat. Till exempel som vi hade den här fotograftemat. Då letar du fram en som tar bilder, då passar han i det temat och då blir det den serien då. Eller samlarserien, för att bara inte det här vanliga samtalet som ett fan-samtalet har vi som ett grund. Den har vi ingen serie, det är ett vanligt avsnitt. Ja. Men är det så här extremsamlare som Alexander Johansson, Clifford Brohuvud eller Per Strid som är lite over the top. Ja. Lite mer, det är inte som jag, men min lilla boksamling, det är bara en fjutt i det hela. Och då är det på en helt annan nivå. Då har man de här programserierna vi har, och det är ju samtidigt så att när Roger har sin serie, då ska du kunna hitta Rogers serie. Om du vill bara höra på Rogers serie, då ligger de där i en katalog. Inte på ljudpodden, för där går det inte att göra så. Men på YouTube kan du hitta alla videos som vi har börjat göra. Ja, det här senaste året finns väl alla på video. Vi började väl förra året med video. Ja, så att då ligger de kategoriserade. Och där ligger ju ljudpoddarna för YouTube. De som lyssnar via YouTube ligger också. Allting ligger kategoriserat. Vill man bara lyssna på Berntjournalen och lyssna på Bernts härliga stämma när han berättar sina nyheter, då är det den man lyssnar på. Och sen så det är därför vi har teman. Det underlättar för oss att hitta att, nu har vi har inte gjort ett sånt avsnitt på länge, så men då plockar vi fram det temat. Eller så att man inte bara pratar med samlare i 4-5 poddar på raken. Nej. Kan man spara den och så kommer det och kommer och går och sånt. Och det gör ju att det blir en lätthet för dels våra lyssnare /tittare. Och sen att förväntningarna, vad kan jag förvänta mig utifrån den här podden? Det som jag märker från, jag vet inte om jag ska säga de flesta, det är att det blir en enda gröt utav alla poddar. Det är avsnitt 47, avsnitt 48, avsnitt 49. Och så står det ett namn och så tänker jag, vem fan är det här? Ja, det kan vara tufft många gånger att veta. Då får man ju sitta och titta och leta. Så att har man gjort en bra beskrivning som vissa poddar har gjort, då går det ju lätt. Men har man inte det, så då är det jäkligt svårt, tycker jag. Och där tycker jag framförallt att vi har gjort ett väldigt bra arbete just med den här katalogiseringen. Så att om det nu är som så Gud förbjuda att du inte är intresserad av kissfotografer, ja men då kan du hoppa över det avsnittet och så gå direkt till något som liksom ligger dig närmare. Ska du göra reklam för Berntjournalen igen här? Nej. Inte. Ja, men då återgår vi till det. Vi var träffade massvis med Kiss-fans träffade vi. Godhet, Marco. Det var där. Ja, godhet var det. Ja, det kan man säga att det är mycket. Och det jag tänkte här, den här uppladdningen vi hade där, med en liten stark gin tonic drink som man gick omkring med. Jag gav ju dig också en sån. Och den satte ju sina spår där. Eller du hade ju kommit besviket där innan och sagt, jag får inte handla. Nej. Och du hade inte druckit en enda droppe överhuvudtaget. Och vi bara sa, men du skojar. Och då gick jag och smyghandlade en gin tonic till det. Och sen när jag såg att de hade ju någon specialare Kiss-gin. Kiss-gin? Ja, Kiss-gin, ja. Med någon specialpris och alltihopa. Och det var ju 5 centiliter. Så då tänkte jag, men det här kommer att sitta fint i Bernts ben. Så att han blir lite rakare i gången där och kanske ser lyckligare ut. Och sånt där. Men när man gick med den där, det kom ju massvis för folk.
Vi känner fans från hela världen, holländare, norrmän, tyskar, finnar, allt möjligt kommer och pratar med oss och man har trevligt sånt här. Och så började ju förbanden spela där då, Sion. Ja. Jag vet att jag har lyssnat på det, men jag var så fullt upptagen med prat här uppe så jag gick inte ner och lyssnade. Och så tittade jag när jag stod där uppe, så tittade jag på dessa trappor. Nej, jag sparar tills det är givet. Jag går bara ner och upp en enda gång. Så att, jag hörde lite och Ronny var där nere och han kom helt lyrisk och sa, fan vad bra det var. Det är ett bra band, så att jag tror att de som gillar den typen av musik, tidig Anthrax, tidig Metallica, gillar det. Gör man inte det så gillar man nästa band som kom, som var Nestor. Ja. Som jag själv... Ja, jag tyckte första skivan var väl bra och sen tröttnade jag på det, för det påminner om slutet på ett årtionde som jag inte riktigt gillar längre. The law of Yonter remains. You are nothing special. You are not as good as we are. You are not smarter than us. Do not imagine you are better than us. Do not think you know more than us. You cannot teach us anything. You are not good at anything. No one cares about you. Fuck that.
jag har inte satt mig in i nya plattor. Jag fick lite utskällning utav vissa där. Sätt dig in i nya plattan. Sluta och dissa den. Så jag får lyssna på nya plattor. Så jag säger, de är bra. De är ju jätteduktiga musiker allihopa. Men det är kanske att den här typen av hårdrock inte riktigt sitter fast hos mig där. Men det var många som var nöjda. Det kan ju vara som så här också. När vi såg dem jag höll på att säga Det var Stockholm. Ja, Stockholm 2022. Jo, Ja, 20, ja. Och det som jag märkte efteråt var att de faktiskt, precis innan så var det som att de fick en slags renässans. Ja, de hade ju den här bommen att de skulle ha ett rockband, sen var det ingenting och sen blomstrade det så här många år senare. Blomstrade upp någonting och då var det ju, som jag vet att vissa utav mina vänner säger, det är så här fairytale, det låter jättetypiskt amerikanskt. Det låter bra, baseballhistoria eller amerikan. Han hade inget ben och sen kunde han springa och vann Super Bowl eller vad sånt där. Lite åt det hållet. Och ja, det funkar ju inte andra gången, jag vet inte. Och sen vet jag att det finns de som hatar det också. Vi ska inte nämna namn. Nej. Han är rätt så skäggig. Det är inte jag. Nej, det är inte du. Och de flesta har ju mycket skägg så att jag får tolka hur man själv vill vem det var. Men det som var fint tycker jag från den gången de var förband till Kiss till att de nu var förband till Gene Simmons är att de har ju varit på jättemycket turnéer. De har vuxit i popularitet och nu har det gått så långt så att vår vän Alexander Johansson har liksom på något sätt verkligen lagt hela sin själ i de här. Ja, han är inblandad i den här Nestorfest på något sätt. Där. Hjälper till och ordnar det och sånt där. Så det är ju roligt för det är ju Falköpingsband och de var ju på hans invigning utav hans utställning där. Ja. Så jag tycker det är roligt och det är roligt för Alexander Johansson också att han får det klart. Det får ni inte glömma nu när ni har chans. Jag vet inte om den här utställningen stängs snart eller om det är öppet. Passa på och gå dit och titta. Jag träffade Daniel skällde ju på några som var i Göteborg. Som han fick höra att de var från Falköping. Från Slätta. Och då sa han så, men då har ni varit på Kiss-utställningen. Nej. Och så hör man då, varför inte det? Ni har guld precis i er egen stad. Och ni älskar Kiss, då kan man inte gå och missa det där. Mycket bra gjort utav Daniel tycker jag. Och det är vår egen Daniel från Umeå som sa det. Så att han var hård men snäll. Och frågan är, har vi snott honom ifrån Kiss FAQ? För det var ju där vi hittade honom en gång. Nej, han är på båda ställen. Han är en sån här expert som dyker och kommer och går. Och han är väldigt trevlig och rolig att ha att göra med. Väldigt norrländsk kan man säga. Men vi återkommer till honom för han var i Göteborg och inte i Dalhalla där. Ja. Men i Dalhalla så började ju efter nästa år så började ju förväntningar bli stora. Vi går ner. Ja. Vi har en fin rad. Vi sitter där. Och då möter vi ju, vad heter han, Robert Maiden, säger jag rätt? Jag tror det. Ja. Gitarrist i Metalite. Ja, och nu vad heter han har ju det här sjörövarbandet som jag kallar det för. Nu kommer han ju hänga mig här bara för att jag kallar det för sjörövar. Kapten Haddock kan det ju inte vara. Kapten Krok. Det är något band han har i alla fall. Han spelar bas i båda. Och de båda börjar få väldigt mycket framgång. Och sen har han ju sitt lilla Ace-projekt som han har spelat. Han gör så själv grejer. Så har han gjort lite Ace-covers och lite sånt här som han tycker om. Och han satt ju där med familj och vi hade ett trevligt samtal där med dem. Och sånt där. Och sen mitt i det hela kom det en glad norrman. Får jag fånga upp dig innan du går in på norrmannen? Okej, innan vi går på norrmannen. Ja, för det här är när vi pratar om Metalite så finns det nämligen en liten annan koppling. Det här är en liten rundgång i det hela. För ett par år sedan i mina startplaner på att göra en vecko-Bernt-podd, Bernt pratar Kiss på söndagarna, så var jag oerhört inspirerad utav en person som heter Christian Ek som
gjorde ett antal vloggar om sitt liv. Och när han var klar med det, då plockade han över en person som heter Lea. Lea var tills väldigt nyligen trummis i bandet. Och Lea, ibland liksom världen blir så här liten, att man upptäcker då med Metalite att här har vi en koppling till åtminstone jag, till Lea, eftersom det är ju det avsnittet när Lea och Christian Ek pratar om sina grejer som jag liksom får den här känslan, herregud, man kan göra runda bordsamtal också. Man kan ha liksom ett samtal om någonting som är viktigt. Man behöver inte vara själv och göra det här. Nu har ju mina kissvänner, de har ju inte varit så jag kan sitta på soffan hemma, utan man får ju ta dem via Zoom och sånt där. Och därför var jag så oerhört fascinerad, för jag sa det, är det här samma band som har en trummis med Lea? Ja, säger jag. Ja, men hon var inte kvar här för. Nej, hon har precis lämnat bandet inte för att de varit osams, utan för att personliga skäl. Någonting sånt. Ja, nu. Men då sitter vi där och vi har pratat klart där och då kommer det en glad norrman och nu ska vi säga till han norrman att hej. Det slutade ju bra. Ja. Men känslan när han kom dit och satte sig var ju inte bra, för att han tittar på oss och börjar han ju säga så här, vad fan är det? Har jag hamnat på de där jävla pratkvarnarna från Let Me Know? Det var någonting åt det hållet han sa. Ja. Och jag vill bara titta och så säger jag så här, jävla program och fan vad ni pratar. Ja. Och så säger Bernt lite försiktigt, ja men du behöver ju inte lyssna på oss i sådana fall. Och han maler på. Och sen helt plötsligt, jag börjar tänka så här, kommer det hända någonting? För att han var så på. Mm. Och då blir jag direkt att jag behöver jag försvara någonting. Eller säga till någonting, nu håller du tyst och sitter still. Och så kan jag bli när jag märker att det är någon som angriper eller sånt där. För jag tycker inte om personer som är så. Men jag på som det var. Då vänder han helt plötsligt så här. Jag vill tacka er för allt det. Och jag bara satt och tänkte, jaha, vad kommer du? Och då började han hylla oss istället. Ja. Och så att det är så himla bra, allt är bra och sånt här. Jaha, det var en jättekonstig upplevelse där. Och det var precis innan vi fick höra de här trudelutt här från Jeans soloplatta. Kommer du ihåg det? Satan. Ja, det mullrar. Radioaktiv grejerna där. Ja, och bandet kommer in. Det är mycket rök. Jaha. Man har pumpat ut rök där på scen. Mycket blå. Och publiken är på G här nu. Jaha. Man ser på publiken och vi har en Jane som kommer in som jag uppfattade, inte för att jag själv är smal, det kan jag ju inte säga, men jag tyckte att Gene Simmons hade blivit lite rundare. Har han också varit på buffé, tror du det? Ja, han älskar ju godsaker, han har ju mycket godispåsar i bilen när han åker och allt möjligt, har man ju sett här på olika klipp, att det är ett jävla prasslande med påsar och allt möjligt. Och han var lite rundare, men han hade pondus, såg lite äldre ut och så. Han inte har smink, men det var ingenting jag störde på mig, för jag tycker han är rätt så vital när han står där ändå på scen och står där och så här. Och de kör igång Deuce och det var en bra.
Och ser man nu efterhand på YouTube, hela Dalhalla-spelningen finns nämligen på YouTube. Ja. Någon har lagt minst 2 olika versioner också. Ja, 2. Ja, det är många som har filmat och lagt upp den, så att den är inte svår att hitta. Vi kan lägga upp dem på vår Encore, de länkarna som finns också. Så att där ska ni titta, så att då är det laddat och det är bra och publiken är med. Tempot på konserten är inte så stort, för han tar lite War Machine, den går väl rätt så direkt in på Deuce, och så kommer han igång där. Och det är War Machine, publiken är på G och alltihopa det här. Och sen tar det slut med War Machine. War Machine är slut. Är det här man ska kanske säga så här innan du öppnar lådan? Att vi har ju då suttit och tittat på spellistan ifrån Kuopio-festivalen och tyckt att nej, så kan man inte göra. Nej. Så kan man inte. Det var en festivalspelning. Ja. Nu är det på ett finare ställe här. Och där så har ju vi slängt in kanske en skvätt förväntningar. Varsågod och fortsätt. Tror du att vi hade... Ja, det kanske vi hade gjort allihopa. Jag tror att... Inte för att vara elak mot J nu här, men... Jag tror att vi alla hade lagt in en förväntningar på honom, fast vi visste resultatet. Och så hade vi Gröna Lund framför oss som var så himla bra. Ja, som låg och spökade där i dimman och påminde oss hur bra det var med Fits Like a Glove. Vi tyckte inte det var så jävla roligt när publiken kom. För dem var det roligt. Och vi har ju träffat personer som var uppe på scen som fortfarande än idag ber om förlåtelse att han var där uppe och förstörde den låten. Du förstörde ingenting, Mikael. Du var fantastisk i din eufori och känsla och allt det här. Så att du och Munter var perfekta där uppe. Och Mikael stirrade Gene Simmons rätt in i ögonen och sa, nu jävla spelar du bra. Det gjorde han. Men vi hade det där, och så tänkte vi, Finland är en festivalspel. Då blir det ju så, det finns publik, de kan inte så mycket Kiss för de är inte med, de har inte lika många medlemmar. Här i Sverige då har vi Kiss Army Sweden. Här är vi ju hängivna, vi marscherar på gatorna och förväntar oss massvis med låtar och sånt där. Och så blir det inte riktigt det. Men det hände ju någonting efter War Machine. Det kom upp en liten flicka som är demon och sånt här, och sen är det en till som viftar efter ett tag, vill ha uppmärksamhet och kommer upp där då. Ja, fast hon var lite äldre, men jag vet inte, var hon 14, 15 någonting. Ja. Sminkad och sytt en Gene Simmons direkt där och allt möjligt och lagt ner sig själv, och Gene Simmons bjuder upp och
om vi tar den charmiga biten i hela, det är det att hon har börjar koll. med att säga, ja, hon har koll, och så säger hon också att hon älskar ju Jean. Och Jean sa, ja, det gör jag med, som diplomatiskt då. Och sen kommer det här andra biten att hon säger, min favoritlåt är Almost Human. Och nu händer det magiska här. Och det tragiska. Det magiska och det tragiska. Och jag kommer inte skylla på flickan. För det är inte flickan som är det tragiska i det hela. För här kommer det Roger har pratat om. Han gjorde det på Jean-podden vi hade innan. Och jag har funderat på det här, och hade jag recenserat den här konserten efter Dalhalla, de som mötte mig vet hur jag var inte glad. Ja. Jag tappade intresset och var skitbesviken. Jag hade en rubrik. Var det Kiviks marknad eller något sånt här? Det var bara det jag tänkte. Det står långa människor, korta människor, tjocka människor. Världens tjockaste, världens smalaste, världens tandlösaste och allt möjligt sånt här. Och fakirer, som allt det där. Så här, bara ha show. Kan vara spännande, men man tröttnar på det så fort ändå. Och allt det där hade jag efter konserten, precis i det ögonblicket när konserten var slut. Men nu ska jag förklara vad jag tänkte. Ja, tack. Och Jean börjar spela Almost Human. Ja. Han går igång på det. För att jag har suttit och funderat, är det hans koncept är? Han vill åka runt, han vill bjuda upp folk, han vill gärna höra, och han tänder till lite på när folk skriker. Men han har väl märkt att det är något som saknas i det hela. Bandet han har, de kan bara öva de låtar de har repat in. De kan inte vara spontana. De kan inte spela Almost Human. De kan inte spela någonting. Utöver Så det som finns. bandet är det som förstör Jeans koncept. Spontanitet, glädje. För han säger ju det hela tiden. Vi ska ha en hel kväll. Vi ska göra det vi tycker om. Men det är någonting som förstör. För jämfört 2018, då har han ett band. Precis som Roger har sagt. Han har ett band som kan spela och vara spontana. Det kan inte de här. Och när det är Almost Human, den trudeluttas och hon sjunger. Kanske inte det bästa, men hon sjunger. Publiken är glad. Jag kan tänka mig Roger fick varit våt i byxan och hade en tår i ögat, för att det här är ju en låt han har önskat. Sanna med Ronny. Han hade tår i ögat och var så lycklig. Sen, om det var utav sången eller om det var att Jean spelade basen där. Så att där var det ju roligt, och där är ju Jeans koncept. Men bandet klarar ju inte av det här. Nej. Och jag tittade på den här live-videon här nu efter jag kommit hem från här. Det syns ju så tydligt. De är ju jättenervösa, bandet. Vad är det här? Shit, nu kommer jag se dålig ut. Coola LA-killen som har kommit hit med sin stora kalufs och gitarr, trådsmal läderjacka, ser tuff ut, ska ha brudar. Ja. Men han kan inte vara spontan. Nej. Då blir... Nej. Och jag tror att det är så vi får se. Jag tror inte att det är Gene Simmons som är felet i det här. Men sen också, det måste ju ändå vara jobbigt att först så engagerar man ett gäng, gör ett band, och så känner man det här bandet känns bra, de låter bra, det är kvalisort på... Ja, de låter de kan, låter skitbra. Ja. Det kommer vi inte ifrån. Nej. Och i det här läget så gör kanske Simmons, eller vem det nu är som bestämmer turnén, det måste finnas en turnéledare, det är misstaget att tänka, bra, nu har vi satt låtarna. Och det är de låtarna man testar på en spelning i USA. Och det känns bra. Och så åker man iväg. Man kommer till festivalspelningen. Man är kanske lite mer fyrkantig där. Man vet att man har inte en hel kväll på sig. Nej. Och Men var han så fyrkantig i KPO egentligen? jag måste leta lite mer efter. Jag kan säga här nu. Han spelade ju Deuce. Ja, du menar så. Och då kom ju redan som andra låten här.
stora hitten Weapons of Mass Destruction. Och så kom War Machine, House of Pain. Och demon Are You Ready? Ja. Ja, vi hade hört det så kanske den är ingen fel på, men och sånt I Love It Loud, Ace of Spades, Communication Breakdown, Parasite, Never In My Life, Mountain Coven, Shout It Out Loud, Rock'n'Roll Night. Det är det han spelade i KP. Så att han har ju samma setlist oavsett om det är en fin och viktig spelning som det var i Dalhalla eller om det var KP. Ja. Det är ingen skillnad för att de har övat in det där och de har tänkt att det var ett bra koncept. Kanske funkar det bättre i USA. Så kanske det kan vara. Det vet vi inte. Nej, men Almost Human var ju det var ju ändå där publiken fick lite förhoppningar. Jag tror det. Ja. Att det här kanske blir en magisk kväll för de här 1500, om det var så många sen 1200 till 1500, någonstans däremellan publik som satt där troget och väntade på allt det här. Och vi skulle få höra, vad hette den här stora hitten vi skulle höra på nu? Karisma. Nej, Firestarter. Ja, den ja. Ja, vi fick ju ingenting sånt där. Men överhuvudtaget. Det som är fascinerande i det här, jag kan få gå händelserna lite grann i förväg, men vi har en publik som är väldigt delaktig. Ja, de vill ju ha helt andra låtar. Ja. Och man märker, först så tänkte jag, Simons hör inte. Jo, det gör han. Det hör han, för det ser man på honom. Han känner sig störd utav någonting. Ja. Samma sak händer i Dalhalla, händer i Göteborg. Och det är precis samma sak som händer där när folk börjar skrika där. Och då kan vi säga, då var det Going Blind. Gene Simmons sätter igång. Bandet står... Nej. Har ingen aning. Och då får han lägga ner det. Det är ju där, så att Gene vill ju. Ja. Han vill ju någonting med det här, och det är att han vill bjuda på lite det här speciella grejer. Men det går inte med det här bandet. Han har ju gett bort sina trogna fina grabbar till Ace. Och Ace vill ju inte vara spontan längre. Så att han har ju han kan skicka de här pojkarna till dem. Istället då. Ja, de kunde ha bytt, så hade det varit bättre. Så att jag tror att Gene hade en vision och en dröm, för han sitter ju och återupprepar det att vi ska ha roligt, vi ska vara spontana, man vet aldrig vad som händer, fast vi vet vad som händer. Och det var några gånger som det blir det här falska spontaniteten. Det kommer förresten en grej här någonstans i början. Jag såg sätta fingret på var, men det viktigaste är vad Simon säger. Ja. Simon säger någonting i stil med: jag har en låt för er Gröna Lundare också. Ja. Och jag undrar fortfarande, vilken låt var det? ja, vilken låt var det? Var det Weapons of Mass Destruction? Ja, det vet inte jag. Det kan ha varit den han tyckte var häftig. Men om vi har Almost Human vi fick höra, så börjar han med Are You Ready? Ja. Helt okej. Det är väl inget större fel på den. Sen kom väl a cappellan på Shout It Out Loud i början. Det var lite roligt tycker jag. För att de sjöng där. Jag gillar a cappellan. Det var inga fel på det. Och det var lite fart och sånt här. 51 years. Boy, do I look good. 51 years. And I wore more makeup and higher heels than you did. Makeup, tongue, blood. Now we're just having fun. That's it. We love Sweden. We love being here. Probably have a few children running around here. The boys are all single. Are you single today? So sweet. Brian believes in the rhythm method. Okay. We need you to help us sing. This is an old song. Very popular all over the world.
It goes like this. Shout it? Yeah. Count it off. 1, 2, 3, 4. Shout it, shout it, shout it out loud. Shout it, shout it, shout it out loud. Do it again, do it again, do it again. Shout it, shout it, shout it out loud. One more time, one more time, one more time. Shout it, shout it, shout it out loud. Okay, here we go. Men sen kommer den här låten House of Pain. Det positiva är att han förklarar ju för oss varför han vill spela den här. Ja. Det måste han ändå få, som jag tycker, eloger för. Ja. Till skillnad från Kiss, när vi har Paul Stanley som presentatör och förgrundsfigur. It's from Alive, som han alltid säger. Ja. Precis. Och sen blir det inte så mycket mer. Det finns inga historier att berätta. Nej. För man tänker, ja men de har ju hört Nothing to Lose. De vet ju vad den handlar om. Ja, den är från Alive. Ja, precis. Men Simmons berättar historier. Han berättar både om den här låten, hur det var att han upptäckte, enligt han själv, Van Halen, och vad som hände sen, och att den här demon, den var jävla mig bättre än den som de spelade in. Ja. Men låten, ja, jag tycker den och Weapons, de maler på. Ja, men jag har jättesvårt för de här mala på-låtarna man inte har lyssnat in sig på eller någonting. Tänk om man hade bara sagt, nu kommer en klassiker från 84. Ja. Den passar inte in i dagens värld, men nu kör vi Burn Bitch Burn. Mm. Då hade i alla fall Ronny och Tony Åkerman varit lyckliga och haft ännu en tår i ögat båda två där och tyckt att det här... På andra sidan. Ja, och Roger Nilsson hade blivit ännu våtare och tyckt att det här var jättejobbigt det här nu. Så att och jag hade varit jättenöjd för det är ju en klassiker jag har hört men inte fått höra sedan dess. Så att, ja, vi fick ju höra den på... Nej, vi fick aldrig höra den på Gröna Lund förresten. Det var väl Fits Like a Glow vi fick höra där för mig. Jag var ju inte där. Så. Nej, du var nej, jag tror inte Burn Bitch. Nej, det fick vi inte. Fits Like a Glow. Men så här håller det ju på då. Och så blir det ju I Love It Loud. Den finns väl inte mycket att säga på. Och då är det ju flickor som kommer upp. Och så kommer ju det här som en person som poddar med oss kallar Pentrollet kommer upp. Ja, en herre alltså. En herre, ja. Så han kallade för Pentrollet. Och jag förstår, han kom smägga upp där och han hade en jacka med mycket Kiss-grejer på. Och vad vi har fått reda på efteråt är att han ska göra en utställning där uppe. Okay. Kiss-grejer. I Dalhall? Ja, någonstans där uppe, sa Ronny. Så det kommer väl komma information. Hans fru hade sagt i alla fall. För frun sökte filmer på när mannen var uppe. Och om jag inte minns fel eller hört fel så tyckte jag att han sa till Gene, jag har köpt saker för 500 000. Ja, det är bra. Gene säger ingenting och sen svarar bara Gene att jag är inte gay. Eller någonting sånt där. För han säger att du är inte flicka. Han lyssnar ju inte på honom. Men det var någonting i alla fall så att det kan ju finnas att det finns någonting där att
Han har lagt ner väldigt mycket. Han älskade Gene och lagt ner mycket på det där så att det var någonting på gång där. Ja. Men det fick vi ingen klartecken. Men sen kom han ju förbi oss där och var så himla lycklig efter att ha blivit nedkörd därifrån. Och flickorna fick vara kvar och så sjöng de I Love It Loud där och allihopa. Vem hade vi på scen då? 6 girls. Who wants to come and sing? Okay, come on. That's 2. That's 3. That's 4. 2 more, 5. Only 1 more. You're not a girl. That's it. Okay, go by on the other microphone. 3 over there and 3 over here. Yeah. No, you're not a girl. Go home. Oh, that's weird. You're not a girl. You want to know? Jag grejer för 500 000 kronor. Kom. Ja. Varsågod. I'm straight, I'm not gay. Say hello. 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 Say hello on the microphone. Hello. That's a tall girl. Can you put the cell phone away and say hello? Hello. Okay, get in the microphone. Hello. Hello. Okay, can you sing this? Sing it. Sing in the microphone. Okay, that's very good. Sing it. Okay, very good. Fan vad häftigt! Det är så sjukt häftigt! Can you sing that? Okay, let's try drums. Det kan jag berätta. Det var ju en liten överraskning för oss allihop. Där står vår egna chaufför och stora Gene Simmons-fan
Ja. Natta står på scenen ihop med de här andra kvinnorna. Och Natta sjunger, och hon sjunger bra. Alltså, hörde du det också? Ja, jag tyckte, där kunde han tar upp dem, det är ingen fara och de får njuta för att de stör inte så mycket. De sjunger bara I love it loud som vi alla andra också sjunger där. Så det är ju ingen fara. Det jag tycker var fascinerande där är att vi har ju skojat med bilen hem sen på bilfärden där. Hur var det där egentligen, Roger? Var det du som skickade upp och så sa du, så tar du så många plektrum du kan? Nej, det gjorde du visst, säger hon. Sånt här. Så att hon hade ju sagt till Gene Simmons, jag måste ha ett plektrum. Och så hade Gene Simmons, jag har inte så många, men hon fick ett plektrum till pappa. Som säkert stod där och pekade, glöm inte plektrum. Och sen så tog hon ju två bra häftiga selfiesar faktiskt. Så var riktigt bra med Gene där. Passa på. Och hon gjorde ju så här strategiskt beslut när de började köra iväg dem. Så skulle man ju gå till höger. Ja. Och hon tar det här strategiska vänstersteget. Så att hon hamnar sist och då kom hon till Gene och kunde fråga med selfie och ett plektrum. Och då var pappa glad sen. Ja. Så då gjorde hon pappa glad. Det är en liten fascination här. För vi pratar, när det gäller Kiss, så pratar vi ofta om dessa enorma mängder med plektrum som både öses ut, som säljs på spännande vägar. Det är stora mängder och det är väldigt många serier som finns också. Om man nu tittar riktigt noga på hur det ser ut på scen nu, så är det precis som Gene säger. De har några stycken, ja det har de. Men de är inte många. Nej, det var inte många alls han hade där. Så att det... Och det kastas inte ut heller på det viset som vi är vana vid. Intressant sak. Alltså den är inte så mycket att säga om egentligen. Det var ju allsång och där var det fortfarande att det var helt okej. Sen kom Christine 16. Som nu heter 16. Ja, men jag tyckte han sjöng 16 allihopa i bandet i alla fall. Så att, jag vet jag tror inte de sjöng Christine 60. Det var väl kanske någon gång, men jag fick vara med det. Ja, den låten var med på Dalhalla, men inte i Göteborg. Var det inte det? Nej. Den var struken. Ja, då fick vi en låt med där än de stackarna som var där. Sen kom ju... Och sen vi har ju fått en så länge i Dalhalla. Vi har fått Almost Human. Ja, den fick inte de. Nej, och vi har fått Christine 16. Ja. Bra. 16 heter låten. Men sen att de sjunger 16 innan. Men sen kom ju det här som dödade konserten för min del. Ja. Den här generationslåten Communication Breakdown med Led Zeppelin. Och jag har ju skojat efteråt, inte den generationen död som lyssnade på den där låten, men så får man väl inte säga. Jag tycker den låten är bra, men jag tycker den varit så seg i det hela, för att det här är en Kiss-publik, det är nästan lite för avancerad Communication Breakdown. Och sen dessa två gitarrer. Han ska ju presentera bandet och då ska de gitarrsola. Ja, de är ju med i bandet och vi vet att de kan spela gitarr och då behöver de inte hålla på gitarrsola. Och sen någon trumgrej där. Som tur så var de inte så långa, trumgrejen i alla fall. Ja, vad ska man säga? Det var närmare 10 minuter. Det var längre. Ja, du sa ju till mig, vänner. Ja, där slösade han bort 10 minuter utav konserten, sa du till mig då. Och det gjorde han ju. Det gjorde han. Men efter det så kom det ju Cole Gene, för då säger han helt plötsligt, då, var det där han sa, ni vill väl bara höra Kiss-låtar? Varför säger, om han vet att vi vill höra Kiss-låtar, varför spelar han House of Pain? Varför spelar han Communication Breakdown? Fast det är ju inte Kiss-låtar vi vill höra. Vi vill höra Gene Simmons. Jag vill höra Gene Simmons. Men Cole Gene är ju... Men den är inte viktig. Den är väldigt, den är ju en bra låt att ha med i setlistan då. Det är en viktig Kiss-låt, men det är inte en viktig Gene Simmons-låt oavsett vad, skulle jag vilja säga. Det är ju dessutom vilket han säger. Ja, jag förknippar den både med Ace och Gene. För han ger ju
en eloge till Ace. Han berättar Ja, det gör han. vem som har skrivit den. Han är väldigt noga med att ge cred or cred is due, som det brukar heta. Och det tycker jag är fint utav honom. Och där var det ju fortfarande bra. Ja. Det var inga fel på det. Sen kommer ju Ace of Space. Han hyllar lite Lemmy och förklarar. Jag kan förstå det, men han såg lite stressad ut när han spelade den, tyckte jag. Det går lite fort på basgången där kanske. Så att han ligger i där och tillförde någonting i konserten. Ja, det är en klassiker. Han hyllar Lemmy. Det är vackert. Ja. Jag brukar säga men man kunde ha varit utan den ändå, för den tillför. Det är så långt Kiss, tycker jag, på något sätt. Okej, det är en hyllning, men jag skulle vilja säga så här, att det är lite grann som jag brukar säga, och du är inte Guds bästa barn när det gäller att hålla ordning i en podd. Men jag brukar säga att det här är ett samtal för en annan podd med andra personer. När jag känner att det liksom drar iväg. Och den här... Det drar iväg. Men sen kommer ju Weapons of Mass Destruction som kommer från Asshole. Och jag tänkte först, jag hörde inte att han sa att det kommer en sång från Asshole. Han sa, nu kommer Asshole, hörde jag. Så tänkte jag så här, shit, ska han spela den? Jag var så här jätteförvånad, men det var det ju inte. Han skulle ju välja en lite sämre låt från skivan som också maler på som House of Pain gjorde. Det bara maler och maler. Samtidigt är det ju hans sololåt, så att jag kan acceptera den låten ändå, så att man har hört den och han har fått spela den. Så att det är okej. Sen kom ju efter det Parasite. Ja, och den vill då var jag jättenöjd. Då var jag jättenöjd igen. Nu är Marco på banan igen och log och hade sig där och kände så här, shit, det här är bra. Men samtidigt tittar jag på klockan, jag börjar lida mot sitt slut det här. Fan. Så att det kanske inte händer så mycket mer. Efter det så kommer ju den låten Never in my life med Mountain, den funkar säkert i USA. Här var det lite jag vet inte. Det här var faktiskt, jag har ju spelat in några låtar på video med min telefon. Och när han drog igång den här, jag är hemskt ledsen, jag stängde av inspelningen. Ja, men det är ju inte roligt. Men den här låten dök bara upp i Dalhalla. Den dök inte upp i Göteborg. Intressant. Är den inte den i Göteborg? Nähä. Ja. Då har vi fått lite mer valuta i alla fall ändå då, Bernt. Så att då känns det ju bra med Dalhalla-resan. Ja. Marco, för i helvete. Jag betalt, om jag minns rätt, 1000 spänn för vår biljett. Ja. Vi fick 16 låtar på Dalhalla. Ja. Vi betalade, vad blev det, 250 spänn i Göteborg. Vi fick 14 låtar. Det betyder alltså att varje extra låt kostar 250 spänn. Ja, det var värt det. Efter det kom Calling Dr. Love. Det är ju en ginklassiker, det är ju han. Så att jag kan svälja det, jag kan ta den på det sättet. Och sen avslutar vi med Rock'n'Roll All Night med massvis av personer på sång. Och jag har lite svårt när han ska lämna över mikrofonen och inte lalla själv. Jag tycker det är ändå sista låten. Sätt ett avtryck hos fansen. Sjung med.
För det kan ju vara sista gången du är med. Och då kommer vi minnas honom som lekledare för barnen där. Ja. Som någon skrev kommunala musikskolan. Jag har för mig att det var Patrik Ek som skrev det i sin recension. Att det var, jag tyckte det var så jag känner Kiviks marknad. Han känner kommunala musikskolan. Köper det alla dagar. För att jag förstår att jag tycker att det är roligt med barn. Men publiken där. Nej. Vi tycker inte det. Föräldrarna till barnen tycker att det är jätteroligt. Ja. Jag köper den biten. Men har de bara på kör och så sjunger du själv i huvudmikrofon så får de köra med i sådana fall. Ja. Men inte att de tar över hela grejen. Så att det vart... Då vart jag påminna ut det här. Då vart den här dåliga stämningen bubbla. Och när några kom efter tonerna fallit och han säger goodbye. Vi see you again. Och då vi syns i Liseberg då. Ja. Tänkte jag. Men vad betyder det där egentligen? Ja, att vi syns i Liseberg. Ja, men det var inte det han sa. Jo, see you again, Liseberg. Jag har för mig att han sa... Nej, han sa inte... Ja, han kommer inte nästa år. Sluta nu. Det är ingen som vill betala för den här showen och mer. Ja, men om han gör avbön och så berättar att det här kommer jag att spela. Det här kommer bli bra. Och så kommer han till Göteborg. Nej, han kommer till Hur var snacket efter konserten? Hur nöjda var alla? Det här är en sån här knivsägg. Mm. Och det här är... Ronny kom fram till mig och han tyckte det var bra. Det betyder inte att det var toppen. Mm. Vi säger ett betyg från 1 till 6. Han tyckte säkert att det var en 3. För mig var det väl en 2 högst. Fast jag fick höra för att det var det. Men nu försvarar jag fortfarande Gene. Han har en idé. Men bandet klarar inte av den idén. Så att de som tycker att Gene har sjunkit i värde. Så han var en dålig affärsman här när han tog in det här bandet och inte ringde Ace band och sa till Ace, du behöver vila i en månad här nu. Så nu tar jag det här bandet lite tillbaka. Så vilar du en månad och så kommer du tillbaka slankare och finare och skaffat en ny flickvän och alltihopa så att du är glad, utpumpad och fin och kommer ut och sjunger bra då igen. Och sen har du pratat med din juridiska rådgivare så du kan få det där passet. Ja, vi kan ju sikta på Ace till nästa år, inte i Dalhalla hoppas vi, men nu har vi varit där 2 gånger i gropen och vi behöver inte åka. Men det var ju... Det var väl 50-50 med besvikenhet och de som var nöjda. Nej, men vi kan dela 3 grupper. Besvikna, jag, du också. Ja. De som, det var väl okej. Det var som det var, det är inte mycket att göra åt. De i mitten. Och sen några stackare som var nöjda. Ja. Det var inte många. Nej, men jag har ju sett i sociala medier så har jag ju sett några som har skrivit att det här var bra, det här tycker de. Ja. Och samtidigt har vissa skrivit väl försökt vara fina i ordvalet, men läser man mellan raderna så är det fy fan. Nu blir jag förbannad. Respektlöst. Vad är detta? Jag gjorde som så att jag hade inte tänkt att använda dem, men jag sparade några välrecenserade recensioner. Ja. Och den som jag hittade som hade lagt ner mest tid överhuvudtaget var Patrik Ek. Ja, det var efter Göteborg, men den får du lugna dig med. Ja. Men att det fanns de, oavsett om det är den här spelningen eller nästa, som faktiskt tänkte att nej, jag kan inte bara stryka alla, jag måste berätta så här. Och har lagt ner tid och engagemang på det. Men då får vi ge Patrik Ek en eloge om en stund. Det var fint skrivet och samma med Johan Rönn tycker jag också. Han skrev också rätt så bra. Det vad han saknade och vad han inte tyckte om med det han hade hört. Sånt där. För jag träffade inte honom i Göteborg så jag vet inte om han var där. Jag vågar inte svara på det. Så att, var han där? Synd att vi inte träffades. Men om vi säger då åkte vi därifrån sen dagen efter.
tillbaks till Stockholm, vilodag. Jag vet vad vi gjorde. Mm. Det här är lite spännande. Efter vi har ätit en Jacques Nobel-frukost i en väldigt fin frukostmatsal, om jag får säga det själv. Och vi har packat ihop oss. Vi sätter oss i vår chaufförs fantastiska fordon. Ja. Vi är på väg att åka. Och då ropar någon utav, jag tror det är Roger, eller kan det vara någon annan. Skitsamma. Så säger vi, kolla, där är de ju. Och jag, Ja, det var ju Almost Human-tjejen, ja. och jag, Vilma Kiss som hon kallar sig på Facebook eller sånt här. och då blir jag så här, bara, va? Ja, men Ja. då hamnar jag ändå i den här situationen. Du var starstruck. Nej, men de är privatpersoner. Ja, de är privatpersoner. De lämnar man i fred. Ja. Men det skulle ändå varit trevligt på något vis att kunna säga tack för det du gav. Tack för att du gav oss en Almost Human. Och tack för att du visade ditt genuina, djupa gene-intresse. Det skulle jag vilja. Ja, hon var ju uppe, var det en gång till var hon uppe där. Och det kanske var lite onödigt, för att har du varit uppe en gång så behöver du inte göra en repris. Om man säger så att men vi hade ju en vilodag där då. Åkte hem och sov en natt i våra sängar och förberedde oss för Göteborg. Och där hade ju du varit hurtig och sagt att jag har en plan. Ja. Och det lät ju som stickan i Jönssonligan. Och då skulle jag ju satt upp ett finger så här, det här är inte bra det här, nu får du förklara din plan. Och den var ju att vi skulle åka jättetid. Men innan dess så hade vi Ytterligare en plan. Ja, och den var ju jävligt korkad. Jag har aldrig fått så mycket skit för en plan som för den. Utan både Serbo, utan Daniel, då var vi snåla. Serbo sa till mig, är du dum, tror du att du är 20 igen? Men ni kommer ju vara döda 2:00. Hittar ni till stationen så är det bra. Men idén var ju genialisk. Den byggde på Oslo 1980. Ja, det byggde på snålhet. Vi skulle spara pengar. Ja. Göteborg, festa, ta morgontåg 5:00 tillbaka till Stockholm. Vad jag vet nu så har Patrik Larsen gjort så. Det får vi väl fråga den dagen han är med i vår podd om det var så. För han skulle göra så. Och han trodde att vi skulle göra så. Vi sa nej, vi är för gamla för det där. Vi har bokat. Vi kollade ju upp sen hotell. Ja. Och det var ju inte dyrt alls. Och, i sammanhanget. Nej, och vi kan ju säga när vi har kommit här på morgonen och då är det på den här korta tiden så är det väl vad jag vet 3:e gången Bernt beställer McDonalds-mat redan då på de här dagarna, för han ska ha McDonalds-frukost på tåget. Och jag börjar känna oro på, det här är ju inte bra, Carmen kanske inte kommer här på Bernt snart. Han kanske får göra en undersökning. Så mycket McDonalds som han äter. Men då sitter vi där och åker ner. Resan går bra. Vi har trevligt samtal och vi checkar in. Eller nej, vi går till hotellet och kollar om vi kan lämna väskorna. Och det gick bra. Och de var ju jättetrevliga. Ja. Och innan vi kommer så pass långt så har jag totalt missförstått vad du har bokat in oss någonstans. Jag hör i mitt huvud att det är Radisson. Radisson, för er som är lite kissnördiga, är en gång i tiden Sheraton i Göteborg. Och där Kiss bott flera gånger. Och jag kände, fan vad häftigt, vi ska bo på ett Kiss-hotell. Nu blir det kul. Nej, vi bodde husen bakom. Ja, men det var ju en otroligt positiv överraskning. Du började berätta här nu om de här. Ja, hotellet. Den ska jag göra reklam för. Hotel Royal. Eller Royal, vad man vill. Men vi kallar det i alla fall för Hotel Royal, för det lät lite häftigare. Och det kan vi rekommendera. Otroligt trevlig personal som var hjälpsam och bjöd på sig själva och bjöd till oss också. Och så sa så att självklart kan jag lämna väskan, det kan man göra på de flesta hotell. Och så går vi ut och tittar på stan och så sa de, kom tillbaka till 2:30 så har det ordnat sig. Och då skulle Bernt, som hade planerat att vi skulle vara så tidigt i Göteborg, för han skulle ha så mycket idéer, och så frågade jag, vad är det du vill göra nu? Inte vet jag.
det var vad du sa till mig och jag bara tänkte, vad fan skulle vi vara här så tidigt? Och, ja, okej, men vi gick runt och tittade och folk började ringa på telefonen. Ja, är ni här? Vi är här. Johnny kunde inte komma för han var tvungen att förbereda inför skogsröjet. Ja. Som är i helgen som det här avsnittet kom ut. Och Niklas var på väg och andra var på väg också. Men vi gick runt där lite och hittade ett fint italienskt café och drack en stark espresso som var riktigt god, bra kaffe. En sån där som det blir så här. Ja, vi behövde. Varför är det alltid vad är det här? Det här är ingen bra rörelse det här att visa så här. Jag gjorde inte så här. Jag gjorde Får jag då rekommendera? Det finns en film som heter Nio Maffian där Matthew Broderick är en filmstudent. Den är väldigt bra, men det är inte det som är intressant. Det intressanta är att han hamnar hos Marlon Brando som spelar en slags kopia på sin roll i Gudfadern. Och han sitter där och säger till Matthew Broderick att du ska ha en espresso. Ja, säger Matthew Broderick till slut. Klart han ska ha en espresso. För han blir ju övertygad om att det här är bra. Och då sitter Marlon Brandos rollperson och ser till att det är stor och den är stark. Och sen så säger han det att vill du ha socker i? Nej tack, säger Matthew Broderick. Du måste ha socker för det här är starkt. Det här är bra för din karaktär och han öser i socker efter socker efter socker. Nej. Och så får Matthew Broderick den här och det är starkt och det är sött. Och man ser på honom att här är det mycket socker i. Och för alltid så kommer espresso som är god och rejält tillag påminna mig om. Jaha, okej. Okej. Ja, det var en lång förklaring. Ja. Men det var bra fik och sen skulle vi titta lite efter skivaffärer. Jo, det var... Ja, vi hittade ju en, men den gick ju inte att komma in i hur man den ville och den låg konstigt till och sen märkte vi att de andra låg så långt bort. Så att det var Göteborgs kyrka istället. Domedagskyrkan vi gick in på hade Domedagskyrkan? Nej, fan Marco. Domkyrka. Till saken hör. Det här, jag måste få berätta den här biten. Marco har nämligen en kopia på Gene Simmons berömda dödskalle-historia. En sån t-shirt. Ja. Och vi kommer in i en fin kyrka från 1730-talet eller 1630. Och där går jag omkring med den där. Ja. Och liksom ser ut som en intresserad kristen besökare. Han ställer jättefina frågor, han får bra svar. Och jag tänker det, ser de inte vad han har på sig? Han är djävulspåverkad människa. Helt svartklädd och allt möjligt. Men så tänkte jag det, att vem är jag att döma? Ja, inte ska du döma. Nej. Det var ju bara en skön grej jag hade på mig här. De bara härjar och våldtar och allt möjligt och tar guldet och dricker och så. Rape and plunder. Ja, rape and plunder. Vad heter kisslåt? Rip and destroy. Ja. Det var... Nej, så att vi gick där och tittade på det och sen så frågade jag ju då den här farliga frågan till Bernt, är du hungrig? Ja, och då hade vi ju redan varit så här roligt. När jag hade bokat det här hotellet så är det ju Bernts favoritbufférestaurang finns där. Där han åt 80. Och framåt. Ja, framåt. Och vi åt ju där när vi var där 2022 med Johnny också. Och det var Johnny som informerade mig. Jaha, då är det ju det är ju bara 50 meter från ert hotell så har ni den där Kina. Och jag bara nej, jag hatar bufféer. Vi pratar alltså om en restaurang som heter Sun Wall. Ja. SUN. Men vi gick dit åt i alla fall för att jag fick bara dricka en öl innan för du hade bestämt att här ska det inte drickas någonting. Jag fick bara dricka en öl innan och vi satt där och så gick vi dit och åt och då fick vi besök utav Patrik Larsen som kom förbi där och vi hade ett trevligt samtal. Och han var laddad. Och det var till Dalarna också, hade vi träffat honom. Sen kom Erik Hellqvist förbi där också och pratade med oss. Och, han berättade om jakten på pass och allt det där. Och det ordnade sig där. Det var lite trubbel när han kom, men sen ordnade det sig. Ja, nej, men det kan ju bli som så ibland att när man som akkrediterad fotograf eller journalist så ska man komma till ett ställe för att då kunna ta de här bilderna
med sin professionella utrustning. Och då att det ska bli så bra som möjligt. Och då händer det att man kan få svaret, nej, vi har redan någon. Ja, det var någon missförstånd av något slag där, men det ordnade sig upp i alla fall. Och det gör att när det blir de här missförstånden, precis som du säger, det ordnade sig. Ja. Det som kunde ha hänt var ju att den här Jean Dobla tidigare Destroyer inte hade fått några professionella bilder. Nej, för han är ju duktig, Erik. Det vet ju alla. Erik Hellqvist, han är fruktansvärt duktig. Då led jag lite med honom. Faktiskt. Ja, men det ordnade sig i alla fall där. Sen gick han iväg och sen följde Patrik med oss till hotellet. Vi fick nyckeln där och vi fick lite sockerkaka. Ja, du var ju så glad för oss. Det är inte riktigt klart. Och då sa gå dit ut på öppna stället här inne i gården så äter lite sockerkaka. Det var ju bra. Han är så billig. Bara man viftar med sockerkaka framför näsan så jag går med på vad som helst. Det var ju hemskt. Men sen fick vi rummen och allt och det var stort rum så Bernt, vad är det du har bokat? Det var stort. Ja, det var stort som vatten, men det var trevligt. Så att, och sen gjorde vi oss ordning och fort beställde vi en Uber för vi hade ingen aning hur långt bort det här var, den här vi skulle på fest. Ja, Kissfesten som var det här innan konserten som, vad heter de? Glickman Marks hade anordnat. Ja. Det är de som ordnar de här bioföreställningarna uppe i Stockholm, samma personer då. Ja. Och där skulle vi ju tävla tillsammans med Daniel i ett lag. Ja. Och känna Daniel. Och vi skulle heta Let Me Know. Och sen var Ronny där och hoppade på. Ja, men jag har ingen att vara med. Men då är du med oss och det är Let Me Know-laget där. Och alla de här briljanta hjärnorna till och med så kom vi fram med Bernts begåvning på vissa tidpunkter. Ja, vänta. Ja. Jag kände faktiskt, det här har jag nog inte sagt. Men vadå? Jag kände så här. Jag hade nämligen hört någon som hade sagt till mig så här. Men du kan ju ingenting, Bernhard. Du kan ju absolut ingenting. Nej, nu fick du ju visa. Nu har du ju pris på det också. Ja. Du kan absolut ingenting om Kiss. Och det har ju fått mig att känna, oj, nej, jag kanske inte gör. Jag kanske bara fejkar och jag gjorde det ända sedan 1946. Ja, men du kunde det. Men eftersom jag hade otroligt fina lagkamrater så tänkte jag så här, men vi stöttar varandra. Vi är bra på olika saker. Och jag återkommer till den här berättelsen. Men vi kan ju säga så att det är ett viktigt svar du gav där, Torslanda. Den gav ju den poängen att vi kom i likaställning med Jimmy Rudolfssons lag. Så att det var en sån här fight, catfight eller tuppfight eller vad vi ska kalla det för. En fight mellan, och då skulle vi skicka fram en i varje lag. De skickade fram Jimmy Rudolfsson. Jag ville inte fram för jag kommer säkert få blackout. Bernt ville inte fram och Daniel så jag ska inte fram. Då var det Ronny som fick gå med tappra steg där till slaktbänken och vänta och det var ju spännande för det var väl i tredje eller fjärde ronden. I andra ronden kunde Bernt svaret men Ronny kunde inte det och i tredje ronden kunde jag svaret men inte Ronny. I fjärde ronden så kunde han svaret och vi fick vinna den där fina tävlingen. Så jag är jättestolt att Let Me Know-podden vann det priset. Och Karl-Linnaeus var säkert förvånad. Hur kunde de här stollarna vinna? Daniel, Bernt, jag och Ronny. Han hade roligt åt oss. Men det var jätteroligt för vi satt ju och terrade honom under frågesporten där hela tiden. För vi satt ju där vid bardisk och terrade honom. Så här, vad är det? Är det bara sådana här lätta frågor i quizen hela tiden? Och om jag nu får faktiskt ta igen allt det här som jag fått höra från vissa, att nu kan jag faktiskt säga så här. Jag tillhör ett lag som är bäst i Kiss. Ja, men vi ska ha tur faktiskt att en person inte var närvarande på den festen. Han brukar förstöra för andra lag och det är Patrik Ek.
alla tävlingar han har varit med i, Så vinner han. då brukar han stå etta. Så att det var bra att NHL inte var med här nu, så att det var bara elitserien och korplagen som var med i det här. Så att det var väldigt tur, så att NHL var borta. Så att då hade vi chansen att vinna. Men- Eller så hade man gjort ett smart drag och värvat honom och så självklart ska du vara med oss. Du är en del av oss och fjäska, så att vi bjuder på en öl sen och allt det här. Men Nej, så att det var roligt. Men det här var jätteviktigt för självkänslan. I alla fall för min självkänsla. Ja, för oss vart det ju en boost utav dess like. Vad hamnade vi efter det här när vi skulle fira segern? Våning 23 och räkmacka. Och där satt vi och frossade medan några tappra själar var i foajén och väntade på Gene Simmons i 8 timmar. Och 6 timmar och allt möjligt. Det var, så åkte vi till våning 23 och åt där och fick sällskap utav Johnny och jättegod. Och herregud. Vänta, den här personen, vi kanske inte ska nämna personen vid namn, för personen kanske inte vill det. Men jag gav den här personen en lång och stor och innerlig kram. Och jag sa det, jag hoppas verkligen att allting går dig väl. Ja, det hoppades vi alla. Men det gjorde det nog inte, har jag för mig. Nej, Nej, tyvärr inte. Det var tråkigt att höra. Men där uppe hade vi trevligt och vi fick sällskap sen utav Trollhättan-gänget. De som hand om Trollhättan Expo kom upp där. Henrik och mamma. Och det vart vilt och glatt och vi gick därifrån. Och de hade nog roligt åt oss när vi var så positiva och glada, det här gänget, när vi kom, och de frågade vad som hade hänt och allt det. Men räkmackor, de är vad goda de är där uppe på 23:e våningen med utsikten. Vi stod ner och tittade ner på Liseberg, hur fullt är det nu? Och vi märkte att det var inte så fullt. Nej. Det var lite så, men vi åkte ner där efter ett tag och du fick ju möta den norska Mello-presidenten, eller vad vi ska kalla det. Då var ju Bernt lycklig. Jag har inte skickat bilden till dig ännu. Nej, gör det. Det här är alltså gör det kort nu, Bernt. Det här är alltså den norska motsvarigheten till Christer Björkman vi pratar om. Ja, nu vet vi allt. Nu går vi vidare. Nej, jag kan prata en kvart om honom. Nej, nu går vi vidare. Han är viktig för norsk kisshistoria. Ja, det räcker. Han träffade vi där och lite andra. Vad heter han från Karjan var där nere också? Ja, sonen. Illustratören och sonen till basisten var där. Och där så, jag kommer säga hälften nu. Den andra halvan får jag säga sen. De hade fått in en väldigt, väldigt viktig person i sitt Karjan-gäng. Och vi skulle få en exklusiv intervju med den här personen så fort som personen var namngiven. Oj! För att det fanns en väldigt intressant koppling till... När fick du den informationen? Ja, den nya informationen fick jag igår. Där och då? Ja, men den här andra informationen. Du vet, har du fått så? Aha, okej. Jag vet då. Oj då. Och då säger det att jag är väldigt besviken på er, säger jag med stor glimt i ögat. Ja. Och den här stackars unge mannen säger, oj, förlåt, vad har vi nu gjort? Aha. Nej, det har jag inte gjort. Däremot den här exklusiva intervjun om den här personen. Ja, den väntar jag fortfarande på. Jag säger så här, om och när den här intervjun kommer så kommer ni att kissa på er utav lycka. Så. Det ordnar sig. Okej. Då går vi, då kom vi till arenan. Arenan, Liseberg, det här Lotta Engbergs festplats, som man säger så, som hon fick ju sparken därifrån tack vare att Gene Simmons skulle komma. Då hade de inte plats för sommarshowen som hon var längre där. Det var tråkigt. Ja, det var nog inte därför hon fick sparken där. Men då mötte vi hur mycket vänner som helst igen. Det var en parad från biljettluckan in dit, och vi tappade bort Daniel, och du var ju orolig hela tiden vad han är, men det fick vi svar på att jag står längst fram. Så då behövde vi inte vara oroliga längre. Det är ju lite det här när man är några stycken som går tillsammans,
Och så rätt för det så tappar man bort personen och så kan man Ja, men det ordnade sig alltid. Men du Ja. är ju, fan Marco, du är ju pappa. Om du skulle tappa bort en av dina ungar inne på Ja, men du fick ju svar sen. Jag är här. Ja, då var det bra. Ja. Men vi träffade ju Niklas, Alexander, bara nämna några. Ja. Robert Knutsson var där också. Vi har våra tyska vänner. Han var där. Och holländsk. Holländarna var där igen. Och sen var dansken, Björn, var där också. Nils träffade vi inte, men han var i publiken någonstans. Nej, han är där inne och laddar redan, säger han. Så att han missade jag tyvärr, Nils. Men sen gick ju du och jag och krånglade oss fram, för du sa, jag tänkte, skulle vi stå här bak och titta vad de andra står? Nej, jag vill längre fram. Ja, då gick vi längre fram och vi hamnade på Jeans sida. Som inte är Jeans sida. ja, men andra, tredje raden ungefär från stängslet, eller andra raden från stängslet. Det är ändå lite märkligt, för jag är jätteallergisk mot att folk som trängs. Ja, men det var rätt så luftigt ändå. Ja, för det var inte det vi gjorde. Vi liksom bara gick lite så. Ja, det var bara gå och jättesmidigt och det var ingen påträngning ändå. Folk var trevliga och alltihopa och sånt här. Och, jag gav bort mitt pris där som jag inte ville ha. Ja. Den här ginmuggen, för att jag är ingen samlare och skulle jag med den till, så jag gav bort den till några som jag vet samlar på det, så de har varit lyckliga. De här människorna kom ju igen från tidigare. 2022 utanför Göteborg, när du, lyckliga jävel, är inne och lyssnar på soundcheck, just det. Och jag är där ute. Frånsett att jag håller upp spännande S-skyltar. Ja, just det, du var med i SS då. Nej. Så hade jag tidigare träffat på, och den gången kände jag inte igen dem. Då kommer det fram en herre i lämplig ålder. Och så säger han till mig så här: du har sålt masker till mig. Jag blir så här bara, jag har inte sålt någonting på decennier. Nej, det var när du hade din auktion 1906. Och du sålde maskerna och du sa att du inte visste om det här var en del av The Originals 2 eller inte. Men det var det inte, utan det var någonting annat. Men så berättade han historien om maskerna. Och dels så kände jag så här, att jag inte kände igen honom, det var pinsamt. Och så var det att jag sålt någonting för 40 år sedan som inte var det som... Ja. Men, så det var jättetrevligt. Och sen träffades vi på Dalhalla förra året. Men då har jag gett dem ett barn till. Det var nämligen fru, barn, och i det här fallet då så var sonen med. Jag hade för mig att de hade en dotter också. Det var jag helt säker på. Det har vi till och med pratat om när vi recenderade. Men det var ju då så vi alla fick varsin kissballong. Alltså de 3. Och du satt väl med dem, har jag för mig? Det var de som fixade att jag överhuvudtaget fick en så fin biljett. Det var ju hela familjen kisstokiga, så att jag tyckte, när jag såg dem så tyckte jag, men där är en bra att ge en mugg till. Och du ska veta, den där Gene Simmons-muggen, den hittade hem. Den hittade men det är bra, för att det hade inte gjort någon nytta hemma hos mig, för den säger ingenting till mig överhuvudtaget, den här muggen. Men det var ett utav prisen vi fick, och Daniel och Ronny, de hade ju bara kläder för lite de som inte var riktigt muskelberg som du och jag. Så att det var ju inte anpassat för Hercules-liknande personer så här, som går så. Det var det inte. Så då fick de här magra stackarna XL-grejerna då. Och de var ju så glada från de där jackorna. Och sen gav vi bort, vi hade en t-shirt, jag fick ta hand om den. Men jag gick faktiskt och gav den till Jimmy Rudolfsson sen, för jag tyckte han kan behöva den som lite andra pris. Ja, men han hade fått ett pris. Men jag tänkte, han brukar göra så mycket gott för Kiss också, för Kiss-ryktet och sånt där. Men då står vi där och då börjar det mullra. Fel. Radioactive börjar mullra. Och så stänger de av Radioactive, för Gene säger, jag är på toa. Nu får du skruva ner för fan, det här går inte. Så drar de ner och så börjar introt en gång till sen då.
Och det börjar ju... Vi missar en viktig detalj här. Vem då? Min bästa herre. Kungen står ju på sitt podie. Och ser Ja, ut du över menar sina- där uppe och kastar lite plektrum, ja just det. Ja. Och inte att förglömma svenskt smågodis. Sån här gott och Nej, blandat plektrum, var det inte plektrum? Var det godis han kastade? Kasta godisåsen. Ja, godis Carl också. Emilius har nämligen en liten video. Ja. Jag tror till och med att jag står den nu. Och där ser man, för Carl går liksom runt och man ser det där. Ja, just det. Där- Carl var ju där uppe, ja. Det där är gott och blandat. Han gick och... Det var kanske han som skrämde Gene lite här. Att det där, du måste spela en viss låt som vi fick som bonus här också. Men nu återgår vi till det här mullrandet och Ja. vi får dos. Ja. Publik är med på noterna. Ja. Och det är lite högre tempo tycker jag mellan låtarna. War Machine kommer väldigt fort. Mm. Och sen blir det väl lite mer med pausandet med Are You Ready där han förklarar lite. Och sen till Shout It Out Loud har han bjudit upp lite barn. Igen? Ja. Och de har sjungit väl lite. Jag har för mig att det var på Shout It Out Loud lite. Jo, det var väl för folk på. Nej, det var tjejer. Det var tjejerna han bjöd upp då. Så här med små tops och jag tänkte så här, ja tjejer det är ju fortfarande barn när det är under 15 år tänkte jag ihop. Nej, det är barn för mig. Han tog ju upp en speciellt. Och han ropade flera gånger efter Where's the Paul Stanley girl? Jaha, det var en okej. liten flicka med väldigt stort Paul Stanley-smink. Ja, det var hon som såg så chockad ut. Så. Men där höll de på och sen efter den fick vi ju då House of Pain igen. Förklaringen och då var det massa, då var det tråkiga minuter här igen med den låten. Sen var det I Love It Loud, allsång. Och där hade vi ju en gitarrist. Som vi borde... Jag vet inte namnet på honom men han var duktig. Ja. Okay, drums. You know this one. Sing it with us. And it goes like this. Ja, och där, om jag säger så här, jag har ingen problem med gitarristen och den som kom lite senare och heller. Jag har inga problem med det att de spelar. Förlåt, Att, kommer trummisen in här? Eller kommer nej, han senare? trummisen kommer på Cold Gin. Okej, bra. Ja. Då så. Och den här I Love It Loud var väldigt bra. Han spelar bra och han är med i spelet och
Det är ingenting. Det enda är så att han posade inte som Vinny så här avslappnat, oengagerat och ser allmänt störig ut så här. Attityd som inte är bra. Den skulle han ha haft lite Creatures-attityden när han är i Rio ungefär och spelar. Men det var bra och sen kommer den här Communication Breakdown. Uff. Igen. Den behöver vi säger ingenting om den. Den hoppar vi över bara. Bye bye. Ja, sen är det ju Cold Gin då. För då är det en till som viftar. Och det är Truls har jag för mig han hette. Viftar där. Och han vill vara med. Truls träffar vi ju efter. Ja, jag skulle ge beröm att han spelade jävligt bra. Ja. Men då var berömmen åt andra hållet. Ja, jag lyssnade på er podd. Då var det vi som fick podd. Och jag bara så, jag vill ju ge dig beröm och så fick vi beröm. Så vi berömde varandra där i alla fall Och ett sen, tag där. och sen då. finns det en liten kul detalj. För inte så länge sedan, du som pratade om Vinnie Vincent förresten, så intervjuade vi Melker Becker. Melker Becker är en av personerna som gjorde gitarristen som försvann. Ja. Det finns en person till som råkar vara Truls pappa. Så att om du vill prata om att när världen är liten. Jaha, det var så illa? Ja. Okej, ja där ser man. Då hoppar vi låtlistan. För han gjorde ju ett bra jobb på Cold Gin. Båda de här två i I Love It Loud och Cold Gin gjorde ett bra jobb. Och där tror jag faktiskt att de flesta tyckte att det var helt okej. För där sjöng ju fortfarande bandet. Man håller igång det finns tempo i låtarna. Det händer någonting. Så att det var inte så mycket att diskutera om där tycker jag. Då var det här Gins koncept att man ska ha, och han vill ju gärna ha bra musiker uppe, för han frågade hela du kan väl spela? Är du säker på att du kan spela? Det tjatade han om varenda gång då. Annars kommer jag och hemsöker er vart ni han kunde ha lärt sig det. Jag vet vad din brevlåda bor. Ja, absolut. Då blir det en bomb där. Då var det efter det då så var det ju Ace of Spades, samma förklaring igen. Var det bättre eller sämre? Förklaringen var lite bättre. Publiken kanske var lite mer på noterna här. En liten stund, men inte hela låten igenom. Sen måste man ju kanske tänka så här att i Dalhalla så var ju publiken mera nischad. Det var ju från mitt det var vi som förväntade lite mer Kiss-låtar. Här i Göteborg kanske man inte förväntade, men det var inte riktigt alla så här hardcore-fansen där. Vi kan ju inte räkna Niklas Olsson och så här, det är ju inte riktiga hardcore-fans. Och Alex Bergdahl, de lyssnar inte så mycket på Kiss. Nej. Så det var ingen hardcore-publik där överhuvudtaget. Nu får vi smisk här. Sen var det Weapons of Mass Destruction, Sömnpiller. Parasite, fart igen. Men nu kommer det roliga. Någon har gjort hemläxa. Gjort hemläxa. Och någon hade ju sagt till honom att han ska spela den där. Vem kan ha sagt till honom att han ska spela den? Ja, det kan inte vara jag. För jag var inte har Keith Leroux ringt till honom? Nu såg jag dig i Dalhalla. Du spelade inte det publiken skrek det. Eller minns han de här ropen i Dalhalla? Ja. Karisma, Naked City, European, allt det här. Ja. Hörde han dem? Hade han fått sin nattsömn störd? För jag kan säga så här. Det här måste jag ta åt mig för jag var elak. Ja. Efter konserten i Dalhalla så var det flera personer som hade letat rätt på var Gene Simmons bodde.
Och Ja, åkte dit och ville träffa. Och de här personerna som jag pratade med, så sa jag, eftersom de hade, precis som vi, varit lite besvikna över låtvalet, då sa jag det. Sa du det till guden? Ja, det vore fint ifall du skulle kunna köra de här låtarna därför att det passar bättre för oss. Ja, menar du att du har påverkat någonting här? Aha. Ska du ta det åt äran att Karisma spelades? Nej, det gör jag inte. Nej, det var ju tur att du sa det i alla fall här. Men den var bra. Den var bra, det var inget fel. Och publiken tyckte om det. Det var allsång och alltihopa. Och då fick vi den här lite Gröna Lund-stämningen. Och det som är intressant med den här är att i förrgår kunde inte bandet låta. Men igår, under soundcheck,
Då tog kapellmästare Simmons fram taktpinnen och sa, nu jävlar i min låda. Nu ska vi lära oss en till låt. För det hände ju här, jag vet inte, kommer inte ihåg när det hände, men han spelade ju en liten stund på Going Blind. Ja. Och Gene satte ju igång. Och han tittar på killarna. Men helvete, den här kan ni väl? Det här har ju varit i vår repertoar sedan 74. Nej, det var bara att lägga ner. För än en gång ville Gene någonting. Men bandet kunde inte hjälpa honom. Så vi har nog svaret där Gene ville mycket, mycket mer. Han har de här har haft helt fel på CV:t när det har stått vi kan hela Kiss-katalogen. Nej, det gjorde de inte. Och sen är det väl så många har skrivit också så att Gene har ju gått och sagt i tidningen jag ska spela Unholy, jag ska spela Domino. Ni har aldrig sett hur det kommer ryka på en scen så mycket som det gör nu. Spindeln kommer. Och allt det här. Nej. Men så han har ju själv också lagt upp ribban. Så han har ju haft en grej. Men det man kan ställa sig fråga här. När har han upptäckt att bandet inte kan spela låtarna om de inte har repat in det? För det som är intressant, det här som du tog upp. Ja. Han har ju då gett flera intervjuer där han i princip har sagt samma sak. Inklusive till Carl Linnaeus i Sverige. En tysk journalist och skitsamma. Tre olika journalister som har fått långa intervjuer med Gene Simmons. Och han har varit så otroligt kaxig och just dragit Unholy, Domino med flera. Och då kommer vi till din fråga. Från löftena till journalisterna som då blev automatiskt löfte till fansen. När har vi Han har nog insett han vill mer än vad det går att lyckas få fram. Han har insett så att det här är kört. Det är kört. Jag kan inte göra för han tittar ju på Going Blind på dem och säger vad är det med er? Det här kan det väl fan. Det är från 74, det är en klassiker. Ja. Men det var det inte. Hade det varit bandet från 2018 då hade vi hört Unholy garanterat på den här turnén. Vi hade hört Going Blind som extra grej. Vi hade hört mer överraskningar, garanterat. Hade vi hört Stick? Ja, det kanske vi hade hört. Om det vet man högt. Ja. Men efter Karisma kom ju Calling Dr. Love. Han måste ju förklara vem han är. Ja. Och sen kommer det här numret som jag tror kommer gå till historien. Att man ska kanske tänka efter några gånger. Först och främst, det är avslutningslåten. Det är sista gången han kanske är i Sverige. Du sa han igen att han skulle komma till. Ja, han skulle komma, men det kan vara. Han är 75, snart 75 plus. Och då är frågan, det är kanske sista gången han är i Sverige. Det var samma misstag i Dalhalla. Det blev väldigt rörigt. Det var inte lika rörigt i Dalhalla som det var här. I Göteborg, jag förstår att föräldrar till barnen tycker att det är jätteroligt. Men för publiken är det inte roligt. Och jag vet inte om det är så himla roligt för själva tjejen som spelade trummor känna samtidigt att man gör inte ett bra jobb. För hon kunde spela trummor, för det gjorde hon ju. Ja, och bra också. Det kanske hände någonting, för hon hade väldigt svårt att hålla takten. Och hon kanske var nervös. Och så när det börjar gå fel så går det fel. Och hon var ju inte den enda på scenen som inte gjorde det bra. För de här barnen som skulle köra såg ju i chock ut. Men all fokus hamnade ju på trummorna. För de låter ju mer, eller lät inte, eller var inte med. Det var allt möjligt. Och så får trummisar på banken. Och jag satt bara och tänkte där. Jag tyckte synd om flickan. För jag fick samtidigt den här känslan. Nu i publiken så finns det hat. Och frågan är, vem ska vi kasta det här hatet? Ska vi kasta det på flickan? Nej, eller ska man kasta det på Gene Simmons egentligen och säga, det är sista låten du sjunger här nu i Sverige på den här turnén. Kan du inte själv se till att det låter bra, det blir allsång, vi sjunger mer Rock and Roll Night, publiken är med, vi får njuta tillsammans. Man kanske ska tänka lite längre där.
Istället för bara tänka på att jag ska göra barn lyckliga, att de får spela med mig. Ja. Nej, för det finns en publik som har en värdig avslut. Då skulle det ha varit bättre om den spelade på Calling Dr. Love som vi kan ta, för att då får han skylla sig själv att den låten blir bra. Men inte på Rock'n'Roll All Night. Och han lyckades i Stockholm 2018. Ja. För då hade de gått ut och plockat i förväg publiken. Ja. Och alla hade fått en kupong, du går upp dit och sjunger. Och då hade vi de här entusiasterna som brann, halventusiaster som tappar sinne för att de är blyga. Men de här andra som var med på noterna, äldre fansen som var uppbjudna, var lyckliga och sånt där. Tänk dig själv att stå där uppe som barn. Nej, och du har en massa framför dig. Det är ingen bra situation. Nej. Det är en obekväm situation. Jag tyckte synd om flickan, jag tyckte synd om barnen och jag tyckte synd om publiken. Jag ville ha ett värdigt avslut. Och sen var det slut på det där spektaklet och det vinkades lite hit och dit. Och sen går han upp på tronen där uppe igen och kastar ner lite lördagsgodis på oss. Ja. Och jag tyckte inte det var okej. Jag tänkte, det blir fånigt. Det där var inte bra. Men ibland så brukar man säga så här, vad har vi lärt oss av det här? Och framförallt, vad har Gene Simmons lärt sig till den 2 augusti 2024 i Wacken? Ja, i Wacken finns det ju inte barn.
jag menar, har varit så länge en utsåld festivalspelning där Gene Simmons är ett av huvudattraktionerna. Vi lär väl få veta det. Ja, den kommer ju spelas samma dag som det här avsnittet kommer ut, har jag för mig. Vi ska se här. Vad är det för datum idag? Det är Just i detta ögonblick, kära publik. Det är första. Augusti. Och den här kommer ut faktiskt på lördagen. Då har den konserten varit. Han ska spela den andra, har jag för mig. Ja. Ska han spela. Och då har den här varit, den här konserten. Och vi får väl kolla. Och den kan väl vår kära vän Roger göra en djupanalys på hela den här turnén. Och sånt där. Men han kommer nog komma fram till samma sak, tror jag. Desto mer jag har funderat på det och försökt hitta grejer till det här varför det har blivit så här. Och det beror inte på barn eller vad han bjuder upp. Nej. För det är bandet som förstör hela idén. För den här idén hade han 2018, men då gick det hem. Då kunde man skrika i låtar och vi fick låtar. Han bjöd på det. Men det gick inte den här gången. Och sen precis som du säger, då hade man en person som gick runt på området. Liksom. Ja, det hade de också, så att det vart inbjudna. Och på Gröna Lund så var det ju väldigt mycket Kiss-fans, upplevde jag. Att det var, alltså det var de här som verkligen ville se det. För då hade det ju varit ett tag när Kiss hade varit här. Det var 2013 då. Och då var det ju lite mer efterfrågan och allt det här. Och det var väldigt positiv stämning och väldigt bra alltihop. Men i det stora hela, vad ska vi göra? Det vart väl inte som vi hade tänkt oss det här. Jag skulle då vilja säga så här. Nu var inte kanske det svaret du ville ha. Nej. Men för mig så var den stora behållningen inte Gene Simmons. Den stora behållningen för mig, det var alla våra lyssnare och tittare som har pratat med oss, som har kommit med förslag och idéer. De har berömt oss och liksom gett oss en en kunglig behandling av godhet och uppskattning. Det har varit min veckas stora behållning. Och så förstås att äta mat tillsammans. Ja, äta mat. Ja, kollektivet, träffa alla vänner ungefär som i ett gammalt kollomöte eller repmånad eller vad som helst man vill kalla det. För det är ju så det känns. Ja, det var ett tag sedan man träffar alla och det är roligt och man pratar. Och man behöver inte göra så djupa analyser för många är vän på Facebook. Man vet vad som händer i dagliga livet. Det har man ju tackat Facebook för att då behöver man inte hålla på och fråga vad som har hänt. Och men man kan gå direkt på det vi vill och det är att prata Kiss. Och man diskuterar vad förväntningar och alltihopa. Så det var otroligt trevligt. Och det väger ju upp det hela att ska man ge, han får nästan godkänt för det här. Om man säger så, men det är på väg på att bli icke godkänt åt det hållet. För att det är det här att förstår man inte riktigt vad publiken vill ha. Och han är ju så pass erfaren rockare att han borde veta. Eller är det Paul som har styrt hela tiden och inte han egentligen skeppet och då för att det är någonting som blir så han har ju den här idén men det blir ju inte bra. Nej. Och så att ska han rätta till det så får han väl komma tillbaka, men har han tappat för många på vägen nu som har gett upp hoppet, då måste setlisten se jävligt bra ut i USA innan han kommer över pölen överhuvudtaget. För att skulle det se ut så här igen, då är det ingen idé att han kommer ut över pölen. Nej. Men han får väl helt enkelt, om han nu kommer tillbaka, vilket han faktiskt sa att han skulle. Ja men då får han komma till cirkus eller någonting. Och göra kanske som Bruce Dickinson, berätta lite om sitt liv som han gjorde på Volten, spela samtidigt lite, ha ett band, ungefär som tv-programmen på tv, det här att som Niklas Strömstedt vet eller pratar. Du har en som intervjuar, så har ett band som spelar, så går man upp och spelar lite, sitter. Jag köper det alla dagar, det konceptet. Det skulle vara underbart. 2 timmar sånt, ett snack.
Gene sitter och visar och pratar. Och den kan ju bli helt olika varje dag. Eller varje show då. Och där har du ju, skulle jag vilja säga, att om du tar 2018 konserten och så slår du ihop den, för att vi får inte glömma bort att han faktiskt var i Sverige av två skäl. Dels så var han distributör utav sitt kassaskåp, sin Vault. Ja. Och ni som antingen hade betalat eller hade en god vän. Hurra. Ni fick ju den här grejen, så att om man hade slagit ihop de här historierna till det så du pratar om nu. Yes, jag skulle köpa det, jag skulle betala för det. Och då kan jag betala dem om man säger det kostar 1 500, inga problem. Inga problem på Cirkus där det blir ett intimt, du får en story, du kan låta micken gå runt till exempel 20 minuter med frågor. Eller låt folk ställa frågorna i förväg så kan du sortera ut frågor. Och allt det här. Det går så mycket att göra för att han är i den åldern. Om han tycker att det är jobbigt att stå på scen och rocka lite och prata och sånt här. Jättetrevligt. Men det här med barnkonceptet, det har vi sett färdigt. Gene Simmons och Rock School och allt det här. Det har vi sett färdigt. Du vill se någonting annat istället. Och vet du vad? Man skulle kunna ha en fet sponsor på det här. Du kanske inte ser man vill sponsra något annat än sitt eget. Men han var ju väldigt duktig på att kasta ut smågodis från Gott och blandat. Jaha, Så att Malaco som huvudsponsor. Okej. Man kan kasta på sig Bella-låt hela tiden så att publiken är glad. Ja, men det var det. Men så att vi tackar alla vi har träffat på den resan. Ja, men absolut. Och vi hoppas att vi vill ses snart igen. Antingen på något Kiss-event. Eller någon Kiss-föreläsning. Eller bara på någon tributband. Kom fram och prata. Kom fram och diskutera. Vad som helst. Eller ska vi göra en... Nej, det ska vi inte. Nu, den lådan stänger vi på en gång här nu. Och så går vi på att vi ska på semester nu, Bernt. Jag har en idé, Marco. Jaha. Nej, då, behåll den idén. Vi ska på semester, Bernt. Aha. Ja, och då kommer nu, efter det här avsnittet så kommer Julian Gill underhålla. Och Daniel Westman. Ska vi nu reda ut vem Julian Gill är för de som inte vet om det? Nej, vad ska vi säga? Författare. Gjort ett antal Kiss-böcker. Styrskeppet på Kiss FAQ. Ja. Ja, så det är stort sett det. Så att, och det är alltså den första, eller minns jag fel? Inte det här den första? Han är först ut och han kommer prata på engelska och det kommer handla om han som producerade Creatures of the Night. Producenten? Ja, producenten. Ja, för att han är ju på väg att göra en bok om den perioden. Så att den är intressant och det finns mycket att lyssna på där. Nästa person i kön är då Daniel Westman efter det. Redan därefter. Och han kommer göra mer... Han frågar om det var okej att göra mer traditionellt program, då sommarprogram. Då sa jag, kör på det, gör en presentation utav sig själv. Så att han berättar om det hårt strävande livet att vara Kiss-fan. Och sen var han har hamnat med det. Så att den är intressant. Och sen avslutar vi vår sommarserie där då Hot in the Shade med Roger Nilsson. Och alldeles själv måste vi säga. Alldeles själv. Ja. Och han tyckte det var tufft att göra det, men han gjorde det med bravur och han kommer prata om Dynasty. Demos, rehearsal och slutprodukterna. Ja. Så att han har lite pratat och sen vad som kunde ha varit, alla tokigheter han har fått fram och sånt här. Och det är ju en man som ni vet som älskar att gräva. Och ha teorier och fakta. Så att han är som alla andra. Ja. Man kan ha idéer, varför det har blivit så, varför var det så och sånt här. Så att, det som är spännande kan jag tycka med den här sommarserien är ju att vi är inte med. Nej, vi är inte med. Vi har och de finns bara som ljudpoddar då. Det finns inte videos. De kommer ligga på YouTube, men det är en ljudpodd och det är ingenting att titta på. Man ska bara
vara lugnt och fint och lyssna på det och njuta av det. Helt enkelt sommar med Let Me Know. Ja, man kan vara på stranden och titta på, vad man nu tittar på. Ja, vad man nu tittar på. Vad ska du göra i sommar sen då, nu när du är ledig? Oj, jag ska väl göra 2 saker. Jag ska dels börja ett nytt jobb. Och nu kommer alla säga igen. Ja, men det är bra att du börjar ett jobb, det behöver du. Ja, och det jag också har börjat att göra är att jag har börjat att rensa. Inte vad ni tror, utan jag har mycket intervjuer, jag har mycket musik, jag har mycket klipp som ni kommer att hitta på Bernt Månssons YouTube-kanal. Men du lovar inte för mycket nu då? Jo, jag kan lova jag kan Du sa att du skulle rensa garderoben så att du kan gå in där igen så att det är tomt. Nej. Nej, du ska inte gå in där. Okej, vad bra. Jag kommer att kunna lova dels intervjuer. Det första, det har ni faktiskt redan sett. Det är en 25 minuter lång intervju med Stellan Skarsgård som handlar om en film som hette vad hette den nu? Enfaldiga mördaren har jag för mig. Och det som hände, det här är, fan jag bjussar på det här. Ja, du var jättebesviken. Nej, jag var inte besviken. Jo, du malde på om det i 20 minuter. Jag blev avföljd utav många. Ja, så går det. De förväntar sig Kiss och då kan du inte komma med en enfaldig mördare mitt i det hela heller. Det är väl lite samma sak, är det inte det? Ja. Det finns i alla fall en del saker. Men det kommer Kiss-relaterat också. Det kan komma väldigt mycket Kiss. Sen finns det. Och det sa jag ju till dig. Allt det Kiss-relaterade så ska du länka till vår Encore-sida. Så att nu, då vet Kiss-fans att nu är det något Kiss-relaterat. Jag har någonstans långt ner i en byrålåda eller en garderob ett ofärdigställt reportage om Kiss i Göteborg 2022. Ja, men då gör du klart den nu då. Jag säger inte när den kommer, jag säger bara... Jaha, där kom den också. Ja. Och sen, jag har inte lyxen, när jag gör grejer har inte jag lyxen att säga så där ens en gång. Jag ska förklara snart här sen. Vad är det sista du ska säga? Post. Nej, är du klar? Men då säger jag bara så här att det jag ska göra här nu, att jag ska iväg och vila upp med oss lite hos föräldrarna medan de lever. Ja, och njuta där nere utav värmen och solen. Men jag kommer ha med mig dator för jag kommer jobba med Destroyer. För den har Niklas börjat påka på att den måste bli klar. Så den kommer jobbas på, så en ny Destroyer iväg på G. Sen kommer jag jobba med några poddar jag har på datorn som ska klippas. Så jag har lite att göra när man inte orkar. Ja, när man inte orkar ligga i solen och sånt där. Så att det finns lite och det är lite roliga. En utav dem är ju när vi går igenom Live to Win på Stanleys. Ja. Med Daniel där och jag hälsar här till Daniel. Jag var inte så himla negativ. Fan. Jag lyssnade, så negativ var jag inte, men den tillhör inte mina favoriter. När du nämner det här nu, att det faktiskt finns poddar som vi har gjort så vi inte har sett det finns det. Ja. Bland frågor som brukar dyka upp när vi då har träffat fans, jag vet inte om du har hört frågorna, men jag får ofta frågan hur kan ni hinna? Hur hinner ni med? Hur kan ni liksom ni pruttar ur er en podd minst varje vecka. Planering. Ja. Planerar inte folk sina liv? 7:00 vaknar jag, 7:05 bajsar jag. Nej, då så gör vi inte. Men det är planering i alla fall. Att man planerar och vissa poddar är ju tidlösa, då är det inga problem. Nej. Är det som Berntjournalen, den är ju inte tidlös, men senaste Berntjournalen som kom skulle ha kommit tidigare, men det var ett strul i inspelning och jag lyckades rädda den på ett sätt och få ut den i alla fall. Och där hade vi ju dessutom en gäst med. Ja. Och då kan man ju inte kan. Nej, jag tyckte det gick ju att rädda, det var väl lite jobbigare bara, men det gick det. Och sen, för det är någonting som
vi får väldigt mycket god kritik utav, så är det just dels att de vet att varje fredag klockan 6 då ligger det något på dörrmattan och väntar. Men att vi kan hålla den här takten. Och det är ju tack vare din otroliga det går fort nu för tiden när man klipper ihop dem. Det börjar sitta. Jo, men sen att det ofta är mycket godbitar och lullull. Eller som jag har pratat med flera om nu under de här Jeansdemonsdagarna. Att bara för att man har lyssnat på podden så ska man inte vara säker på att man har hört hela podden. Därför att Marco, min gode vän och vapendragare, det kan faktiskt vara som så här. Videoversionen, den som går på YouTube, kanske inte helt annorlunda, men den kan vara mycket annorlunda. Ja, den kan vara på att vissa videos och sånt här, om man har med dem på YouTube så ger de mycket, men har du med dem på en ljudpodd så ger de ingenting. Nej. Så att det beror på hur det är, och då klipper jag dem olika många gånger. Att det kan vara en sak som ger mycket mer visuellt, men ljudmässigt så ger det ingenting nästan. Och jag tror, nu är jag lite kaxig, därför att jag tycker att Marco gör ett så jävla bra jobb. Vad är det nu du ska hitta? Och det är att jag tror inte att det finns en enda Kisspodd i hela världen. Du ser nu. Jo, det finns många Kisspoddar. Ja, nu kommer spindeln fram, Marco. Det finns inte en enda Kisspodd i världen som har en ljudversion och en videoversion. Jaha, du tänkte så. Det finns många som har både sin podd som ljud och som video. Men då är det samma version av grejerna överallt. Man jobbar hem. Det har vi gjort någon gång när det har varit alldeles för stor klippning. Då har jag gjort så, det har funkat. Men oftast så brukar jag vilja göra dem olika. Och det gör ju också att ni som tittar eller lyssnar, ni har ju möjlighet att komma tillbaka och ta ett varv till. Och det är väl inte så dumt. Nej. Men ska vi stänga den här lådan nu? För det här har varit en väldigt lång låda. Det skulle inte bli så här lång låda. Nej. Men vi hade väldigt mycket att prata om den här Gene Simmons-upplevelsen. Så att nu tycker vi att vi stänger. Du och jag går på semester. Så kallad semester. Vi jobbar för fullt i bakgrunden. Magnus, du som undrar, när går vi på semester? Aldrig. Vi jobbar jämt. Vi kommer jobba oss blödiga under semester. Sola och sen jobba, och Bernt jobbar och så kommer han fort fram med poddmicken och poddar. Så att vi poddar och jobbar. Så gör vi. Så att snart syns vi igen. Eller hörs igen. Så nu får ni njuta av de andra gubbarna under tiden. Och, det kan vi ju säga att det glömde jag säga, att vi har knutit ett antal poddar under den här resan med personer som har kommit fram och vi har tyckt att det var intressant, och så ska vi återkomma. Så att det här är alltid roligt när man är på så här turné. Då kan man knyta till sig folk som, men den här personen var ju intressant. Han har ju roliga historier att berätta, så knyter man an honom och så. Men det är ju inte podden du har knutit, utan du har knutit personerna till oss. Ja, till personen till oss, så att man kan ha dem med i en podd och använda dem och utnyttja dem. Vi ska inte binda dem, inte så. Inte så att, och sen kan vi säga att Bernt tycker inte om det, men vi fick ju det här tipset utan Niklas, att i vår Kiss i Sverige-serie 2017 då kommer vi ha vi kommer ha Bernt med där, som ska berätta om sin upplevelse. Att han kom ju ut ur garderoben, och Niklas gjorde ju rätt så rolig parodi på det där. När han märker att det är nya grabbar som spelar i bandet, och hade han missat det. Men då kommer vi ha här nu också en ung kille som var hans första. Och sen kommer vi ha en medelålders kille också som är med i samma podd. Så att det kommer bli 4 stycken som kommer prata om den podden ungefär samtidigt. Så vi hoppas att det går bra, för att det är 2 ovana och 2 babblare. Så vi får se hur det går.
Nu ska vi se. Nej, nu stänger vi. Lund. Precis när du... Lund 1976, Marco. Nej, det Lund lägger vi ner. Det är ingen som var där. Det är myten, har aldrig existerat. Det är som VM 58, aldrig existerat. Så vi lägger ner Lund. Ja. Så tackar vi. Ha det så bra allihopa nu. Hej då!